Academy of Music and Business är visionen och rörelsen som jag alltid har velat vara del av. För kulturens fortgång så behövs ett entreprenörskap. Man måste förstå hur man marknadsför sig i en värld där man kan marknadsföra sig från sovrummet. Att bygga ett varumärke, förstå materialrätt, att förstå att det man sitter på kanske är en guldgruva. Så att jag vill lära den här nya kreatören att kunna paketera sin idé, ta sin musik och gå direkt till affärsvärlden utan mellanhänder. Genom musik så kan du nå miljoner människor, och jag tror att affärsvärlden har förstått det innan kreatören själv. Så jag vill att kreatören ska förstå sitt värde i det här, och där finns framtiden för musik. Jag tror att det finns en chans att gifta entreprenörskapet med kreatörskapet under AMBs tak på ett helt revolutionerande sätt. Och helt nytt. Och det tycker jag är det mest spännande med det här. Engagerade lärare är något av det viktigaste i all form av utbildning. Att läraren är med i läroprocessen, inte bara just under själva undervisningstillfället, utan följer med eleven på många olika inriktningar. Vi har ju musiker, låtskrivare, vi har produktionstekniker och vi har management och entreprenörskap som valbara inriktningar. Vi har dessutom en närhet till branschen genom goda relationer med Google, med Apple, med Lutman, med Gibson, med företag som tycker det här med utbildning är fantastiskt spännande. Efter att ha startat 30 gymnasieskolor så kände jag att AMBs tanke var annorlunda. Att en musiker tidigt lär sig förstå affärsmannaskap och entreprenörskap. Jag tror det är båda de delarna som är intressanta. Det finns skolor som har delar av det som vi har, men jag tror att eftersom vi börjar på ruta ett har möjlighet att bygga skolan som innehåller alla element som är viktiga för att klara sig som entreprenör och kreatör. Mitt hjärta i det här ligger i att någon elev från trakten, från Norrland eller någon som har kommit upp från Berlin eller någonstans i Europa ska få chansen att hitta en väg som leder till att man kan försörja sig på musik. AMBs största stjärna är eleven. Det är eleven som vi jobbar runt. Det är eleven som står i centrum. Jag är bara där för att göra eleven bättre. Elever som verkar ihop, som hittar projekt att jobba på, som förstår att det är en ynnest att få vara på den här skolan. Att kanske använda det där nattkortet ganska flitigt. Hänga i studion, börja liksom gå utanför skolan redan när man går i skolan. För gränsen mellan att gå på AMB och finnas i den bransch som man drömmer om är obefintlig. Målet är att den nya musikbranschen ska födas på Academy of Music and Business. Jag anser inte att det finns en musikbransch som är speciellt tilltalande. Jag vill att våra elever ska börja skapa en ny bransch. Att gå på AMB och få ta del av den värld som Academy of Music and Business står för ska vara något helt unikt och någonting som man kommer ihåg för resten av livet.